Nu jävlar. Har du på en stor? Nu är det. Hör du inte? Satan. Nu är det. God kväll. Även denna gång bjuder vi på ett litet fiskeäventyr. Just nu befinner vi oss vid Björnbäcken, brukar jag och farsan kalla den här bäcken. Men den heter egentligen någonting annat. Den fick det namnet eftersom en gång när farsan var här och fiska för några år sedan så hörde han en björn som skrek och hade sig åt honom på lite längre håll. Så han drog ju härifrån. Du blev lite rädd, va? Ja, inte så. Ja, lite grann. Den kom ju mot mig där. Ja, precis. Ja, men det blir spännande att se, för jag lovar att här borde vi få ordentligt med napp. Det är en jäkligt bra bäck. Vill byta plats. Ja, det är riktigt. Här har bävrarna varit och härjat lite grann. Vad har du hittat där? Ja, här ser du vad bävern har käkat. Det ser ut som att den har gått in i en sån här, vad heter det, varv nästan. Det ser ut som en jävla morot ser ut. Naturens svarv. Ja, jävlar vad den har gnagit. Men du ser vad den har fällt. Träd här överallt. Jo. Ja, den får väl vara kvar. Det Jag bara prova att byta till man hittar rätt. Tror du bytt? Vad har du bytt till nu? Men är det en sån där app, eller?
det är en fisk. Ja. Konstigt, konstigt. Här har du ingen bara fiska än. Den plaskar på ordentligt. En gädda. Ja, det är nog en. Det är nog en. Åh, oh, jävlar vad den drar. Se om du får den i land då. Se hur den sitter. Ja, jag sitter lite. Åh, oh, jävlar. Ja, det var en ganska fin gädda. Ja. Oj då, nu gick kroken. Sådär. Ja, man inte var det tokigt. Det var ju större fisk i alla fall än förra gången du var ute. Ja. Jag undrar om vi ska ta den eller släppa tillbaks den. Ja. Ja, det är bra. Ja, den får åka tillbaka. Vi var vi släpper tillbaka den jävla. Varsågod. Hoppa i den. Så där. Hoppa i sjön. Vill stanna kvar på land. Du kan växa lite till. Så. Så där. Men den drar av linjen. Oj då. Har du på en stor? Betydligt mindre. Det var en mindre rackare. Inte den. Åh fan, han är en svart krok. Det var en lite mindre den där. Ja, mindre, men den har svart hela jävla krok. Mm.
man får all väders. Ja. Den klarar sig. Bra. Har du gjort två goda gärningar idag? Släpp två stycken. Nu jävla skiter. Kanske vi går tillbaka till bilen. Ja. Ja, då är det väl dags att kanske börja gå tillbaka till bilen. Den är ju en bit bort här, så att... Ja. Farsan fick ju en liten app i alla fall. Även om det inte var harr som vi var ute efter från första början. Eller en stor abborre hade också varit kul. Men idag var vi inte ute efter gädda. Lite besvärlig terräng här. Men man gör sitt bästa. Som alltid. I äventyr i Lappland. Nu blir det skönt att komma till bilen och slippa de här små odjuren. Jag har blivit biten fast jag har myggnät. De kommer åt mina öron. Jag har ju borde köpa en riktig mygghatt och inte bara det här nätet. Jaha. Då åker vi tillbaka till byn igen. Jajamensan, hem och sova. Ja. Nu är klockan... Vad är klockan? Åh fy fan, 10:45. Så pass? Ja, 10:45. Ja. Var ska du? Ja, en fin kväll, midnattssol. Ja, var ska du prova fiska nästa gång tror du? Ja, vi får väl se. Vi kanske tar sajt igen och prova. På lite regnbåge. Ja. Ja. Hej då. Hej då.